Är det... Typ 2 dagar. Hur kommer det sig att det jämt är en massa Volvos i mitt garage? Jag vet inte, det bara blir så. Och den här, den är ute tills imorgon denna. Ja. Så vad gör vi, Jocke? Jag ska... Vi måste riva ut den här jävla extra högen. Ja, våga vägra 8 ventiler. Ni ska ju köra 16 vallar, så då måste jag göra likadant. Du vill inte vara ensam. Men jag är inte cool nog att åka Saab-motor, utan jag tar stålvägen och kör Volvo 16 vallar. Får se om det går något bättre än det här då. Det här var ju ändå, det var inte helt original, det var annan kam och... Ja, de hade stoppat in en kåge 003 kam och sen röda Saab turbospridare. Och sen ser jag bränsleregulatorn där och... Ja, och så etanol. Etanol. Det funkar ju, det gör det. Den är fan inte piggas på byn. Nej, förhoppningsvis så blir det väl lite förändring på det. Så vi ska in med 16 alla turbo då? Ja. Det är ett hopplock utan dess like. Ja, det är nog jävelska hopplock. Dra med. Ja. Är det ett 16 alla block ens? Nej, det är ett FK-block med 16 alla kolvar. Vi slog löst över 16 alla blocken för det hade legat ute. Så det satt fast. En kolvring gick av. Då tog jag en kolvring från en FK-kolv. Hyfsat samma diameter riktigt. Det är enda kolven och enda kolvringen som är tvättat bakom. Resten är bara att tvätta på utsidan så ismält i blocken. Så det här är typ... Alltså... Ja. Ja, det vart faktiskt ny toppackning och nya topplocksbult. Oj. Dyraste delen du har köpt i motorbygge, det är typ toppackning. Ja, flänsarna kanske? Ja, det var nog fan flänsarna till att bygga en adapter för att kunna åka FK-grenrör på 16 vallar. Ja, nivån är ju... Nivån är hög som vanligt. Jajamän! Ja, men vad fan, funkar det så funkar det. Ja, men precis, det behöver inte kosta 30 000 för att bygga en 16 till turbo. Nej, nu provar vi 30 kronor och så ser vi vad som händer. Ja, men precis! Ja, förhoppningsvis blir det bättre än en F. Ja, det lär det ju ska bli. Men frågan är hur länge det håller. Det märker vi. Flera dagar. Du är nöjd att slänga en hålls över nyår typ? Ja. Okej, så det är typ 3 månader. Nej, fan det är november. Alltså, 3 veckor. Ja, jag är bara hemma en vecka sen jobbar jag hela dagen för julafton. Ja, så du är nöjd? Nej, jag håller en vecka. Så du får köra en vecka? Riva ut saker, det är vi bra på. Ja, det har vi gjort ett par gånger. Målet är att få ner den här 16 vann tills... Ja. Vi sliter ut motorn idag, den gamla. Ja. Och sen i morgon lägger vi väl ner. Jajamän. Och sen då får vi se hur lång tid det faktiskt får igång. Mm. Vad tänkte vi göra med styrsystemet? Det blir LO22 till att börja med. Inte ens LO24. Funkar bra på 16 alla har hört. Nej, jag vet inte. De kommer aldrig med det. Men ja, vi provar väl. Ja. Det är standardfrågan, vad kan gå fel? Vad kan gå fel? Ja, det är väl bara att riva då. Är kylaren död? Ja, stor snabb. Jaha, ovanligt. Nej. Han läkte ju inte. Nej, men det lär han ju göra när han behöver bli lite. Ja, nu lär du ju läka djävulen. Vad är det? Behöver ni kyla? Jag tror det. Ja. Varför? Bra att ha. Ja, uppenbarligen så är det bra att ha. Ja. Men kvar den där kan vi slå in en aluminiumstås i den. Det går ju faktiskt att göra. Men vi sparar den, för den är fortfarande repareringsbar. Ja. För den är ju hel övrigt. Ta en husnyckel och slå in i hålet. Alltså mycket. Ja. Vad vill du? Ja, det var motorhärvan som skulle... Ah, kolla över vad pinnen står på. Ja, men skitsamma, vi tar den här härvan, det är bara flytta över. Ja. Bara. Ingenting är bara här, men... Nej! Då får vi lådan ska sitta kvar i bilen. Okej, då måste vi släppa lådan då. Ja. För den där spaken bor där nu, va? Jag tror faktiskt att växellådan på Mogis bil sitter i typ trebält. För att när vi skruvade lös, när vi bytte till 2.0 sist, då sket vi igen. Det saknades en på ena sidan, men vi sket en till på den andra sidan för att det var för jobbigt att skruva ut, så vi ville inte skruva tillbaka den. Det är så jävla ny. Behövs batteri. Jag måste ju ha en hel låda på den en gång. Ja. Koppla in i bytet. Ja. Måste du ta det här då? Ja.
Jag måste ju bort med bränsleledningen från railen. Måste och måste. Ja. Det löser sig själv, den här traversen börjar dra. Käfta på den bara. Dra. Oh, som f***. Det var jag slog kärringnerven. Inte en sur Jocke, vad fan. Den satt på fingret hårt. Ja, nu ja. Det är inget problem. Ja, nu får du göra resten. Tack. Tack. Det här kommer ju bli tomt snett. Spelar det för roll? Ja, det är inte så jävla roligt att lyfta en sån vält. Du tippar ju bilen. Ja, jag la mig ner i glukon. Nice! Det är en av anledningarna varför vi lyfte bilen var för att vi kunde skrapa golvet. Skrapa golvet. Jag hittade ingen skrapa innan häglar så länge sen. Ja. Nej, jag ångrar mig. Jag ville kvar 8 ventilar. Det var för tidigt den där. Det skulle jag ha sagt precis när jag fått ur den. Okej då. Klipp den där borta. Jag kan ju bort och så lägga in det sen igen när vi lyfter motorn. Ja. Men Mange! Det var inte meningen den här gången! Jag kom åt. Helvete, man får inte ha kvar dricka tår eller någonting här. Hallå! Jag gjorde fan nyss världen tjänst typ. Nej men vad heter det, när jag var på väg hit, det var en gammal gubbe som var dundrade i diket. Jag har inte luktit. Hur? Ja, inte fan vet jag, du vet att man svänger av mot garage om du kommer uppifrån. Ja. Han har typ svängt av för tidigt. Så du vet storgropen, han har kört ner där och kört som på kanten runt och så vek in i bilen sådär. Han gick runt på platsen med två kassar i cirklar och var jätteförvirrad. Jaha, hjälpte han dra upp bilen? Nej, satan, jag ringer polisen, inte fan vill jag göra det. Ja. Nej, jag ångrar mig, jag ville kvar 8 ventilar. Svänghjul och koppling ska vara från det här. Så där låg ska bilen vara. Nu är motorn ur. Ja. Var det där? Ja. Motorn står där. Ja, vi väntar bara på den. Väntar vi på 16 alla? Ja, vi väntar på Tim och Henke, a.k.a. den arge mekanikern. Ja, jävla arg han är idag. De är och hämtar motorn i mitt garage. Motorleverans. Nej, inte så mycket. Va? Jaha. Här står jag och viktar som en jävla idiot. Vi sitter fort ut. Jag satt där och tittade, var just helvete vad länge sedan jag ringde och var just jävlar, det kör typ 10 km i timmen. Ja, det gick inte. Och så skulle vi stanna och tanka, ta soppa torrt bok och bränna. Så jag fick ju slå i en 200 där. Ja, men jag ska swisha dig det. Ja, och så sen så skulle den här jäveln stanna och köpa kärleksmums bok och Järlandsbro. Från ett garage till lite annat. Hör du din fan, har du dött längtan? Kom då. Hör du? Snurra bara med till. Ja men jag! Ja du sitter i snurrstol. Ja men den har kilat mot någonting. Ja men kilivippa därifrån då. Hur fan funkar fördelaren på den där? Va? Hur funkar fördelaren? Du sätter på dit LO22. LO22 fördelar på. Ja men då håller vi den här och så får du ta bort stöttan bakom. Så sätter vi på svänghjulet och... Ja, kör upp han då. Det är lite jobbigt att stå efter golvet. Pissmusik nu, Micke!
fick i motorn igår ändå, Jocke. Ja. Eller vi säger, jag var inte så här. Nej. Du låg så du var verkligen inte här. Vi hade räknat med att bara lyfta ur han. Ja, men vi hann faktiskt lite längre än så. Vilket är över förväntan. Det är fortfarande en liten stund kvar innan vi är klara. Ska vi gå ganska fort när man väl bara komma igång. Det som är kvar att göra nu då, det är att koppla elen och... Vatten och tryckrör, avgasrör. Okej, alltså så elen är egentligen elen och sen det var ett vad behövs att man starta och inte köra? Ja, elen. Det är bara elen, alltså det är dit med fördelaren, i med tändstift. Koppla tändspolen, eller den är ju inkopplad, ja, det är bara en kabel men... som ur, sitter med den här. Det behöver resten av elen. Ja. Ja, men kör ni elen så behöver vi höra överhållag ja. Jävla positiv du är, Morgan. Specialare på båda sidorna. Vad var det för... Vad... Det är ett F... Eller ja, FK-insug. Som du kapar av och svetsar 60 ventils fränsen på. Ja, förresten gör en ligger här. Ja, fränsen ligger här någonstans. Själva 16 ventilerna ligger här. Så det är superspecial insug. Sen har vi superspecial på grenrörssidan också. Mm. Vad är det FK grenrör det här också eller? Fast det är ifrån en 16-valla grenrörsfläns till en FK grenrörsfläns som är svetsad på varandra. Yep. Syns typ inte ens, men... Det är där, tro oss. Det är där, jävligt sportligt. FK grenrörerna, det går att åka, men jag ska inte jaga den här ÖSS-effekt i den här motorn. Så vad fan ska jag då lägga ut liksom 3000 spänn på att köpa ett extraktor grenrör? Ja, det var en anledning till varför vi byggde adaptern, för att du inte hade något grenrör? Ja. Okej, okay, ja. Jag insug ändrade på för att det tog i bromsservon. Ja, jag var glad. Jag orkade byta bromsar och så byggde om insug istället. På något sätt är det lättare att bygga om insug än att byta bromsservo till en. Alltså ni gjorde bort det och inte byggde på svanhalsinsuget på en gång. Ja, vi tänkte faktiskt skapa lite svanhals. Ja, varför gjorde ni inte det? Det är för att det är ett stort hål i undersidan. Jaha. Ja, vad ska jag göra då? Nå vet. Kör kojet. Du ska för 16 valla kojet. Fan, det hade fan varit steken. Det är lagret. Ska du gå till lagret? Ja. Nej, men. Är du klar än? Nej. Fan vad du är dryg, Morgan. Teststartat. Har du teststartat än? Nej. Segjuk. Ja. Vad har vi kvar nu då? Allt. Vad i helvete? Jag har 90 grader kvar att dra på. Ja, just det. Tändstiften. Ja, jag drar ju tändstiften 30 och 60, men vi ska dra 90 grader nu. Jag tror du tänker på toppbultarna nu. Nej. Nej. Rätt säkert. Toppbultarna, de är ju 20 newton. Ja, men tänk kablarna då. Ja. Kompis. Får gå under. Fjärdens dagen. Nej. Jo, de räcker inte. Så där, den... Micke, du förstörde ju det här. Ja. Ja. Det gick ingen bra där i morgon. En fredag. Kablarna passar bara på ett sätt. Morgon. Nej, kolla den här, den passar. Om du sträcker ut och så passar den bara på ett sätt. Nej. Det här är kvalitetsolja det. Jag ser vad det står där. Jag lovar att den är godkänd för Volvo. Ja, det lär han ju vara. Det är ju en semisyntet, det är lyxolja på den här motorn. Den var även godkänd för Vag och Mersa. Inte ens Bugatti-olja. Snorlig Jocke. Hur man vrider vänder. Nu kommer vi starta den här som är sugmotor nu alltså. Startar han så spelar ingen roll. Nej, det kommer han inte göra men. Starta? Ja. Jo. Tror du det? Nej. Ska du prova, Jocke? Ja, okej, se vad. Jag kikar hur mycket det flyg, hur mycket som totalt flyger ut där. Jävlar vad han bara puffar. Tändfält någon rött? Ja, jag vet inte, det är ni som satt lite. Ja, men kablarna är ju bara så långt, men sitter de på rätt ställe i... Det vet inte jag. Jag vet inte heller. Ja. Om inte annat kanske är lite för mycket förtändning. Som sagt, jag vet inte vad som ett och... Ja, vi får väl googla då. Ja. 3, 2... Så de ska sitta i ordning? Tydligen. Nej, 4, 3, 1, 2. De här två ska byta plats. Jaha, ja.
Ja, då det låter logiskt. Tror du han startar bättre nu? Nej. Jag har inga förhoppningar alltid. Nej, bra det, Jocke. Ja. Det blev värre det där då. Kan fortfarande vara förtänningen? Ja, det kan det vara. Ska vi prova vrian för något håll då? Tycker han låter likadant, ja. Prova vrian åt andra håll då. Ta lös bultarna och så vi är flävar. Mm. Det funkar inte på... Den kan inte vara 180 grader fel då? Alltså... Nej, vet du det? Drivspår i kammen är ju förskjutet så han kan passa. Jaha, okej. Okay, ja. Har vi satt tändföljden 1337? Ja! Lit. Du tror inte sparkbenas lite. Sjunde cylindern då? Käften. Det går ju tungt fan. Ja. Det är all that ventiler på snubbar. Du behöver dubbelt så stort batteri nu när du har dubbelt så många ventiler. Ja. Det är ventilerna, det är ventilfjädrarna vet du. Det är de som är allt motstånd emot dem. Allting allt snurrar ju va? Utan ventilfjädrarna som håller emot. Mm. Alltså blir det inte kompen om det då? Nej. Nej, nej. Inte i dina. Vet du vad du gör? Prova att dra ut tändspolarna. Eller spolarna säger jag. Dra ut tändkablarna, dra ut fördelaren och se ifall han fortfarande gör samma sak. För då vet du om det är gnistan som slår tillbaka. Fan vad jag är bra. Ja, tändning som står fel då. Jo, men hur? Ja, det vet du fan. Om tändföljden nu är rätt, enligt, det står ju till och med på locket att det är rätt. Ja. Då måste ju vara roten som pekar fel. Ja, man ska flytta tändkablarna tills vi har flyttat dem typ 180 grader. Så, oh Jesus. Ja, men om det var. Det blir, jag förstår vad du menar, men det blir förvirrande. 1342. Ska ettan vara där fyran är? Vänta. Ett. Men vi provar, det kan inte mena gå åt helvete. Nej, det kan inte bli värre. Det blir samma sak som att flippa rotorn 180 grader. Ja. Det är kanske inte bäst, men... Och sen den här två håller lite plats. Prova över igen. Han låter ju bättre nu än vad han... Nu låter han som en vanlig. Mindre avancerad lösning är att vrida, bara ta lös bultarna till fördelarna. Jag trodde det var pinnbultar först. Ja, nej det var faktiskt. Du kan väl säga att det locket kommer peka rakt ner sen när den faktiskt startar. Rakt ner. Då får det bo så. Ja. Men hur ska du skruva dit sen då? Ja fast det är bättre om man pekar rakt ner, då går ju bultarna i igen. För öronen är väl, är de på samma ställe? Nej, de sitter lite offset. Ja, men det, vrid dem. Brickor bara. Ja. Det var ju kind of ingen gräsklippare. Ja, nu tänker jag börja och förespråka att nu gör vi inte fel för att det ska funka. Nu måste vi hitta vad som är fel. Ja, men vi måste göra fel för att det ska funka för att vi ska kunna hitta vad som är fel. Jo. Det låter inte som oss. Ska vi vrida ännu mer då? Så där. Nu går det inte att vrida mer för du tar en kabla stopp. Det här är ju typ ett halvt varv. Ja, det är 90 grader. Mm. Ser du, jag löser på problem. 90 grader fel. Mm. Hur kan fördelaren stå 90 grader fel? Ja, det vet jag inte. Jävligt bra fråga. Mm. Nästa tack. Ja, men alltså det är därför att du löser med finjustering och... Jo, men finjustering på vad? Jag vet inte, tändkablarna inte räcker längre. Köp längre tändkablar. Du får skaffa fler ettan cylinders tändkablar. Ja. Om vi ställer dem här. Vad har vi? Vi ser båda offsetet är ditåt på båda. Ja. Så vänder vi dem här.
Åh oh, jävlar! Där har vi 180 grader. Där har vi problemet. Så det, då kör vi bara och slår ur stift och vrien. Slår ur stift och vrien där så borde det bli. Fast det är bara, det är 180. Vi har 90 grader. Ja men då kanske vi kablarna går. Då kanske vi kan flytta resten på kablarna. Vi provar. Vad är det värsta som kan, kan gå fel? Ja, vi ställer fördelarna ska vara så ställer vi 24-31. Från vilket håll? Härifrån? Ja. Skriv upp den temporary på papper. Jag tappar... Lista in fanskap i torpedväggen. Ja. Tappar du ventilkåpan? Ja. Felsök inte utan att stoppa rätt tändföljd. Ja. Rätt. Ja, rätt för den här motorn. Kan ja. Vilket håll ska jag vri? Prova åt någon. Va? Prova åt någon håll. Ja. Men låt det vara så där då ja, så får exakt. Vi strobba tändningen. Exakt. Ja. Typ. För det där kände han gick på alla. Ja, ja. Så då han lät okej. Okay. Ja. Ska bygga bygga ihop resten då. Ja, vi typ slänga ihop resten och sen strobban i morgon eller någonting. Ja. Vi har inte rört tändningen sen igår kväll, men vi har satt dit alla detaljer, alla vakuumslangar och alla allting. Ja. Förlängt kablar till luftmassmätaren och ja, i princip kopplat in allting som det ska vara. Ja, det är vi inte. Vi ska fylla vätskor och sen måste vi vänta på Henke. Henke kommer med strobben så vi kan mixa dit tändningen och sen är det väl... Provburn, höll jag på att säga. Provburn! Prova igen. Okej. Jävlar vad det small till. Jävlar! Two-step, vad är det? Ja, jag tänkte precis säga det. Stopp. Jag gillar att jag kommer att låta tillbaka in. Vad fint där. Han har ju vettig tomgång. Han bakskjuter ja. Inte heller. Nej, det gjorde han innan. Han bakskjuter dundra hela garagen. Jävlar i mig vad det smällde. Ja precis, nu ska vi bara låsa den där jävlarna. Ja, flaskjärn är lobby. Första provkörningen nu då? Ja. Helvete vad jag inte ser någonting, det är alldeles för mörkt. Ja. Får se om du tar det runt byggnaden nu då? Ja, det gör vi. Det är rakt och framåt. Funkar bra? Ja. Det är otroligt att vi byggde någonting som funkar. Ja, jag menar det. Den har slutat ticka också. Ja. Ja, för att vara hopkastat så här. Ja, det går trean på frost. Det är trean på frost. Ska du åka med en sväng med kameran? Ja, gör det. Ja, det kan jag. Trean, det är fan... Det är lite stegigt. Det är respektabelt. Kul att saker och ting faktiskt funkar. Ja, faktiskt. Ja, titta. Kan vi köra in och kolla efter läckage? Ja, det var så bra det. Kikna igen. Inte så ska vi ha ett litet sånt här möte nu om den här bilen, sen tar vi ett möte till våren och så ser vi vad som har hänt. Ja. Ingenting där har hänt. Den lär ha rasat. Det lär han göra. Ja, tre gånger. Min julklapp till mig själv, det är ett ras på en sån. Nej, det är ras, det är det.
Alltså han fick ju smaka varvstopp här ute vid gården, så det... Ja, men jag såg ju inte. Han spikar ingenting nu, vad kan han landa? Vad är det för originalladd på en LTT? 03. Ja, 03 på den. Ja, då har jag 03 ladd nu. Helvete vad det går! Moppen sportlyfts. Vad i helvete? Ja, men det är plenum. Hände foten på fångarna på grillen. Men kylan sitter ju kvar. Ja, fan. Micke som byggde det. Nej. Det, nu ska jag säga någonting. Ja. Det där fästet är bara till för att kylan inte ska ramla rakt ner. Jag tror inte ens den ligger emot den. Jo, det ja. Jaha, ja, då har han glädd ner lite grann. Ja, han ligger ner mot den och sen sitter han fast med det. Grenrören special, insugen special, tändningen en special. Ja, kolvarna allting. Kolvarna är 16 alla, stakarna är FK. Men det är jävla, riktigt jävla hopplock. Oljestiksrör är lackat svart. Ja, jo. Men ja. Den här motorkoden är nu B234 FK FTT när de ställer. Ja, men typ.